Hej, jag heter Veronica och arbetar på Contura. Nu ska vi bygga vår omramning Cozy som passar till vår insats Contura i8. Vi börjar med att se vad som ingår här i leveransen. Förutom plattorna så ingår det skruv, lim, spackel, spackelremsor, hörnskydd och varmluftsgaller. Kalciumsilikat är ett lätt och hållfast material och just plattorna till Cozy är formskurna med not och spont för att göra ett lätt montage. Alla plattor är uppmärkta med siffror och det står tydligt i installationsanvisningen när plattorna ska användas. Innan vi börjar vill jag poängtera att det är viktigt att läsa igenom installationsanvisningen. Där står alla mått som är viktiga att ta hänsyn till. Nu kör vi! Krysset anger var centrum på skorstenen kommer och här kopplas anslutning uteluft. Tänk på att limmet ska täcka hela ytan. Då har vi fått den inbyggda skyddsväggen på plats.
har vi satt plattorna och även maskerat för att kunna putsa omramningen. Men först är det dags för spackelremsor och hörnskydd. Släpp 5 mm mellan kantskyddet och ramen på insatsen. Cozy i standardutförande är anpassad för en takhöjd på 2,50 m, men det finns förhöjningskit på 60 cm som tillbehör. Då är det dags att börja putsa omramningen och eftersom skivorna är förprimade så är det bara att sätta igång. Då är omramningen spacklad och slipad och det är dags att måla och vi väljer en diffusionsöppen färg, i detta fallet en akrylfärg. Då är det målat och klart och det återstår bara lite små detaljer. Vi ska sätta dit varmluftsgallren, vi ska ta bort maskeringen och vi ska foga i skarvarna här. Då var vi klara med omramningen Cozy. Lycka till! Tack för mig!